Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog. Ja, då ska ni känna er välkomna till Glimt Sports sporteftermiddag härifrån KMTIs lounge. Och nästa gäst har kommit in och det är Henrik Sandmark, tränare, kanslichef också. Helton, välkommen. Tack så mycket. Du har hållit på med handboll hur länge som helst. Berätta lite hur du kom in på handbollen. Ja, egentligen så är det så att jag började med, hade en gympalärare som var väldigt driven i skatcher. Jag är uppväxt, Mona Dahlgren. Så jag började väl egentligen med handboll där och sen har det väl blivit att jag, när jag började jobba som kisare för länge sedan, 2000 där någonstans, så startade upp ett lag i skatcher och jag var med och tittade lite grann och fastnade och fick vara med lite grann och sen har jag inte lyckats ta mig därifrån. Nej, du har varit där i många, många år och du var ju med från sidan här och såg när ni i Helton åkte ur Elitserie eller SOE som det heter där och nu har ni haft två säsonger i andra i Allsvenskan här. Vad säger du om den perioden som ni har haft där? Ja, det är väl, vi har väl ändå presterat ganska bra tycker jag med det unga materialet som vi har i laget. Och det är väl egentligen så att det fortsätter att föryngras lite grann. Vi har fått in ganska många nya till år också som är yngre som är med. Så att det känns som att ett bra gäng med unga spelare som är på gång. Sen hur långt det räcker i år, det får vi se. Men på lite längre sikt så kommer det nog att bli ganska bra, tror jag. Men det är ju många av de här tjejerna, du har ju känt dem ganska länge, många av de här. Och det tar sin tid att bygga ett sånt här lag. Ja, och få spelarna att... Ja, det är klart. Det pratas ju med del sporter om 10 000 timmar och sådär. Ja. Nej, men det är klart att det märks. Det är många tränare som har varit inblandade om man tittar på från ungdomsålder och sådär. Så att man får finslipa på detaljer när de är i den här åldern är ju roligt. Sen så är det ju klart att det är många timmar och det är många av dem som har varit väldigt mycket i hallen. Och det märks tydligt också på dem, vilka som har varit där lite extra och sådär. De har tränat och gett väldigt mycket. Så det är väl någonting som vi försöker få med in på ungdomslagarna idag också, att det är det här som ger resultat, den här typen av träning som vi gjorde och har gjort fram tills idag. Du var ju den som skulle bli kanske tränare, men det har ju varit en del före dig, men vad tänkte du, nu är det du som ska ta över A-laget, inte bara kansliet utan A-laget också då? Du blir en viktig spelare. Ja, eftersom man har varit med och jobbat så länge så är det klart att det känns ju roligt att få prova på någonting annat än, jag har ju haft U-lag och utvecklingslaget där och så där innan, så jag har ju haft lite seniorlag och så, men aldrig fått känna på det riktigt på det sättet. Det är klart att det är ett steg i min utveckling och något som man vill testa, så är det ju. Mm. Om vi tittar på laget, om vi tittar på damallsvenskan här, så jämnt som det är idag då när vi sitter här, det är ju otroligt vilken jämn serie det. Ja, det är ju nästan två matcher förlust, en tredje sist eller någonting, eller så kan man leda serien. Ja, det är inte långt ifrån. Om jag inte minns helt fel så är det 6 poäng ner till kval neråt. Mm. Så det är väldigt jämnt och det betyder ju att varje match blir väldigt, väldigt viktig att vinna. Eller ta poäng i alla fall. Och det är klart att det blir en liten press i sig det med. Men jag tycker ändå att vi har ju presterat väldigt bra. Vi har inte tappat en enda, eller vi har inte förlorat någon match på bortaplanen, vilket är en styrka tycker jag. Sen har vi väl haft några matcher här på slutet som vi har inte kunnat knyta ihop säcken riktigt så där. Men det gör att serien har blivit ännu jämnare. Det är klart det är roligt att det är jämnt också. Mm. Men man vill kunna slappna av i någon match faktiskt. Det hade varit skönt. Men jag tänker på den här matchen mot Guif hemma. Det är ju seriefinal och ni körde över dem kan man säga. Där fick ni lite reaktion efter det. Oj, det var ju mycket folk också på läktaren. Det var något nytt att ta in. Ja, just den matchen tycker jag vi hanterar väldigt bra. Vi pratade mycket om det innan också.
hur vi ska tänka och sådär. Eftersom vi är så unga som vi är så blir det lite annorlunda att gå in i en match med mycket publik och det blir ett helt annat tryck när det är seriefinal. Vi pratar seriefinal och ja. Så vi pratar mycket om hur vi ska försöka hantera det och det gjorde vi jättebra. Sen kan det ju vara så att det blir lite... Det blir baksmälla på ja, kanske det. Det, blir det här kanske har också lite med så. Att ni håller på med utbildning här. Ja, och den hänger väl i lite grann de här sista matcherna. Vi kanske inte riktigt är där som vi var när vi mötte Guif hemma. Så det är ju någonting som vi får fortsätta jobba med. Så det här uppehållet kommer ganska bra så vi får återhämta oss också lite grann. Och titta på vart vi är och vad vi vill med våren som kommer. Mm. Jag tänkte på de andra förra svängen när ni var uppe och när laget har varit bra tidigare så kanske handlar om en och två, kanske tre spelare. Nu känns det som ni har en större bredd här och ni vet ju inte vilka som kommer att ta den här utvecklingen heller. Nej. Ni är ett Nej. Gäng här nu. Ja, vi försöker ju utveckla alla. Alltså, om vi kan få en större bredd i laget så är det klart att det gör också att vi kommer att vinna matcher i slutändan, så är det. Så vi försöker ju jobba lite långsiktigt och verkligen utveckla individerna så att vi ska få en större bredd i laget. Och det handlar väl om att ge dem lite förtroende också på spelplan, att de får komma in och känna på det, de är yngre. Vi försöker också hitta vägar för att vi ska få fram varje individ och försöka utveckla det så att de får chansen också. Vi är ganska många i ledarteamet också. Så det gör att vi förhoppningsvis kan ge alla det de behöver. Du hade en 18-åring här som gjorde 7 mål i seriefinalen. Det är klart för den som är utifrån oss. Och det är inte den enda unga spelaren ni har så att det kan vara några som har rätt behandling. Och det måste ju snurra rätt på alla sätt ju. Ja, det är klart. En match är ju en match. Sen är det ju att vi vill ju försöka skapa någonting som bara lite längre då. Och det när de är unga så visar de väl topparna ibland, men sen är det att hitta den där stabiliteten. Och det känns ändå som att de tar kliv hela tiden och att vi är på väg åt rätt håll. Det är den känslan som finns i gruppen också tycker jag. Så att alla är på väg, även de äldre om vi nu får kalla dem för det. De yngre skjuter på dem aldrig lite där? Ja, så att det blir lite konkurrens så att man känner att nu får vi också ta i för att det ska ge någonting. Så att det känns som att alla i laget verkligen försöker och vill utvecklas också. Mm. Ida Holm, mest mål av allihopa då, som är en skyttekung. Men jag vet ju att du trycker på det att det är så många som möjligt som ska med på tåget där. Ja, och jag är ju jättenöjd med att få ha Ida i laget som är ändå en så pass duktig målskytt som hon är. Det behöver ju alla lag. Mm. Sen så försöker vi utveckla vårat spel så att Ida kan få göra sina mål och så ska vi ändå ha fler som gör mål. Det kommer att vara svårt att slå oss då. För det var lite grann senaste gången. Ni hade inte så många då. Det ska vara fler nu när ni är... Ja, tanken är ju att vi ska få en bredd i spel. Det ska inte gå att ta bort en spelare och vi ska förlora matcher på det. Utan då är det andra som ska ta för sig och våga. Och det gör vi i matcherna också, tycker jag. Sen ska vi se till att det blir ännu bättre. Mm. Hur bra är damallsvenskan då om du ser på det och hur bra är damallsvenskan i år om du jämför med tidigare år? För då har du koll på naturligtvis. Ja, jämn är han. Den är jämn, det är han. Sen kvalitetsmässigt, det är lite svårt att jämföra år från år. Men jag tror väl att jämnheten i år är väl kanske bättre än den varit förut. Sen så är väl kanske inte topparna riktigt där de har varit tidigare. Det finns inga sådana riktiga topplag så. På det sätt man har kungar förra året som nästan gick obesegrade igenom. Det finns inget sånt lag riktigt i år som är helt obesegrade. Det gäller för någon av de här lagarna som är här nu som är rätt så bra att ta kommandot här då? Ja, och jag tror att de lagarna som ligger i topp 5 idag det är de som kommer att göra upp om de här 4 platserna uppåt. Eller i alla fall för att kvala då. Ja, vad säger du här nu då? Nu har du lite uppehåll men sen rullar det ju igång igen här och vad tänker du framtiden här då? Ni har ju chansen för att gå upp i SHE om man ser på tabellen nu då, men ja. Vad tänker du? Är ni för tidigt eller? Ja, är det så att vi klarar av det så är det klart att vi ska ta chansen. Ja, så är det ju. Men samtidigt så har ju vi målsättningen i år är att kvala och få känna på det och
förhoppningsvis så lyckas ett kvar. Det vore ju väldigt roligt. Och det är klart att vi har många unga spelare. För att utveckla laget mer så tror jag att det är klart det är bra att de får mer speltid i allsvenskan. För tar du steget upp, det blir tuffare. Jag tror att då vågar man kanske inte rulla runt på dem heller. Det blir en helt annan sak. Man ska prestera och hänga kvar på ett annat sätt. Så för lagets skull eller de spelarnas skull så är det klart att erfarenheten av att spela allsvenskan ett år till är inte fel. Men det är klart att vi vill upp. Vad stor skillnad där när man kommer upp och tänker på de lagna längst ner i högsta ligan då? Det är en liten bit där. Ja, det är ju det. Framförallt så är det fysiken och farten som är annorlunda. Och sen så är det mer rutinerade spelare i SHE än det i allsvenskan. Som har mer kunskap och sådär. Det är ju den när man är lite yngre och bara kör så spelar rutinen lite roll sen. Vi har ju inte så många som är gamla i vårt lag utan ganska unga och behöver lite mer rutin. Sen kan man och då kan ju insatserna vara lite så här också. Ja, och det är klart att spelar du en högre serie så kan det bli kämpigt istället. Sen så får man väl se om man kan. Det finns ju andra alternativ och kanske få in någon extra spelare och så där också då. Men det laget vi har det är riktigt roligt att följa och det vi ska försöka göra så allt vi kan för att nå ett kvalspel i alla fall. Men nu när ni har haft en bra start på året så känns det som att handbollsintresset är på väg uppåt igen i stan eller? Ja, det är det och det är ju någonting som vi vill också. Och Helton har ju som målsättning och många egna produkter och det är också någonting som troligtvis fortsätta med. Ja, och det kommer ju att dra publik också. Man går ju och tittar på kompisar och sådär. Så att värmlänningar och ja, runt ja, här. Och det, Värmland är ju vårt upptagningsområde, är ju våra hemmaspelare är ju från Värmland och det är någonting som vi vill bygga lager på. Så det känns ju roligt att få utveckla och få igång handbollen lite i Värmland för det är väl spelas det mycket handboll i Värmland eller? Det har blivit lite sämre under de åren jag har varit så har det väl minskat så det är lite sämre nu där. Och det hoppas vi ska kunna dra med lite grann när vi får igång damlag och det blir lite roligt, vi får lite mer publik och sådär. Att det händer någonting i hela Värmland. Jag går tillbaka innan vi släpper dig här, men är det kvalspel? Det är målsättningen nu med laget, ett kvalspel? Ja, det satte fram i mars-april där. Ja, det satte upp i början av säsongen. Och trodde du att ni skulle vara med och slå ett lag som Guif då? Har gruppen överraskat på det? Ja, det tycker jag. Sen så har jag väl på förhand trott att det skulle finnas andra lag som skulle ligga i toppen och vara kanske svårare att slå än tabellen visar nu då. Och vi har ju presterat väldigt bra, tycker jag, utifrån de förutsättningar som vi hade inför säsongen och vad vi trodde på. Och det är ju bara att ge cred till laget som verkligen visar och vill vinna matcher. Ja. De har väldigt mycket i just att de visar mycket på träning och driver på varandra på det sättet de gör. Henrik Sandmark, huvudtränare, kanslichef, EF Helton. Stort lycka till er nu framöver. Tack så mycket. Och till er andra här, ni följer väl Glimt på sociala medier, Facebook, Instagram. Vi finns ju även på webben, glimt.tv. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assemblin. Och Eldialog.